En slutspelsmustasch värdig magnum har du lagt till dig också. Först och främst slutspelsskägg och sånt där. Hur tar ni på det? Jag rakar mig faktiskt precis. För 5 minuter sedan. Så då har ni missat den lilla skäggväxten som har funnits under slutspelet. Men du klär dig mustasch. Okej. Ja, men jag tar det som en komplimang. Du kommer vara oerhört framgångsrik. Jag hann inte dra mustaschen innan jag blev inkallad hit. Så det... Han inte. Det där ser ut som ett mycket medvetet val. Okej. Kanske det. Hur många säsonger har du i Ystads IFs A-lag? Nio. Och det här blir den sista och du avslutar med ett guld. Vad känner du inombords då? Ja, men lycka framförallt. Alltså, det finns inget bättre sätt att avsluta på än att man står högst upp på prisballen. Sen efter en sån här gastkramande match som idag så känns det i pulsen. Så den börjar väl lugna sig lite nu, men den är fortfarande uppe på över 100 i varje fall. Hade det inte varit lite snopet om Skövde nu protesterar, får igenom sin protest? Och jag förstår dem alltså egentligen, alltså, om de skulle protestera, det hade jag nog också gjort i det fallet, men just nu så är vi svenska mästare och jag får det fruktansvärt lycklig över. Nu väntar Sybrunnsparken, vem tror du kommer hem sist ikväll? Det beror på. Nej, men Jonathan Svensson är nog en stark kandidat till det. Mm-hmm. Han brukar stänga fester. Ja, okej. Han var lite röd om näsan redan under matchen. Han kanske är det framåt 4-tiden i natt också. Ja, men det är en all-in kille. Av det, andra anledningar. Nej, det är verkligen. Okej. Ja, inget nytt på nästa säsongfronten för din del? Nej, inte just nu. Då korkar vi upp och du vet vad? Ja, det vet jag. Gå och gör det då. Det gör jag. Tack så jättemycket.